Inom idrotten ligger ofta stort fokus på prestation. Ju bättre du presterar, desto bättre förväntas du må. Som före detta elitidrottare vet jag att det där inte stämmer. Det är så himla enkelt att tro att du är ditt senaste resultat. När det kommer till träning och självkänsla är det lätt att vi vuxna överför våra tankar om vad en bra prestation är. Låt istället barnets upplevelse av hur loppet eller matchen gick få avgöra. Laget kanske förlorade, men barnet själv kanske upplevde sin insats som den bästa på länge. Det är viktigt att vi vuxna balanserar förväntningar och stöttar barn oavsett deras resultat och visar att deras värde inte enbart mäts i prestationer. Genom att gå 116-111 steg för BRIS visar du Sveriges barn och unga att de har rätt att må bra och att du är en vuxen som bryr dig.